ska han visa. Han har gått en kockskola här. Nu ska han laga carbonara till mig här. Där är då. Vi får se hur det här blir. In 19 years only. Jasså? Aha. Smirnoff får vi här. Och det var till this bar. LXXY. Va? You've been here, Goblop. Yeah, what the name? Här har vi swimmingpoolen. Här ser det ut då. Här har vi buffén då. Så här.